Helena Nyberg, du är speciallärare i Larsmo. Vad är en speciallärare för någonting? En speciallärare är en alldeles vanlig grundskollärare. Alltså en speciallärare i grundskolan. Är för det mesta grundskollärare i botten, men har specialiserat sig då ett år i Svensk-Finland, det att man är i Vasa. Och man kan ju förstås bli speciallärare utan att vara klasslärare också. Och en speciallärare försöker tillgodose barns speciella behov. På vilket sätt skiljer sig arbetsmetoderna från en vanlig klasslärares? Det där är ju individuellt. Alltså en speciallärare så har ganska stora möjligheter att själv strukturera sitt arbete. Då beror det ju på vad man som lärare liksom har för filosofi i botten. Och det där vet jag att speciallärare har väldigt olika metoder. Själv tycker jag att det viktigaste är att ta reda på var eleverna står i sina så kallade grundfärdigheter innan man alls sätter igång och försöker börja undervisa dem. Alltså enligt alla paragrafer och yrkesbeskrivningar så ska vi ju undervisa barn med så kallade läs-, skriv- och andra särskilda svårigheter. Och det där kan man ju definiera på olika sätt. Nu brukar jag börja på det sättet att jag alltid tar reda på elevens status på så många områden som möjligt. Och då märker jag om det är något speciellt område som är svagt eller som så att säga inte är övat. Min utgångspunkt är alltid det att det finns inte ett enda barn som vill misslyckas. Jag har aldrig stött på ett sånt barn. Och alltså är det skolans uppgift att då hjälpa dessa barn att lyckas. Nu finns det ju väldigt många grundfärdigheter. Får jag berätta om dem som jag tycker bra. Och det första som jag brukar kolla in så det är vilken rytm barnet har. Alltså har barnet rytm i sina rörelser. Och det kan man ju göra på många sätt. Och just nu när det är terminstart och så här så håller jag ju förstås mest på med de nya ettorna. Sen en annan viktig funktion så det är balansen. För det har nämligen visat sig att om barnet har påtagliga brister i rytm så korrelerar, alltså det går direkt att överföra till att barnet får mer eller mindre svårt att läsa, för läsning är ju rytm. Och vad balansen beträffar, om barnet inte vet var det har kroppen, om det liksom har svårt att sitta stilla till exempel, då kan man misstänka att det har svårigheter med balansen, med sin totalbalans. Och det slår ut på det sättet för barnet att det klarar inte av till exempel att sitta och skriva en längre stund. För att dess kropp orkar liksom inte vara stilla. Det måste hela tiden söka sin rätta punkt, sin rätta plats. Och då slår det ut så barnet blir led på det där med att skriva. Eller räkna. Eller överhuvudtaget aktiviteter som fordrar att dess kropp är något som är stilla en längre stund. Och då börjar barnet tro att det inte kan skriva eller räkna. För ett litet barn kan ju naturligtvis inte dra det här slutsatsen. Att varför är det här så jobbigt? Och då överför det direkt på skrivningen eller på räkningen eller vad det nu råkar vara. Och det är ju alldeles felaktigt förstås. Så då gäller det att liksom få tag i det här. Och ofta har jag faktiskt märkt att det handlar om balanssvårigheter. Kan vi då i det här sammanhanget säga att våra lektioner om 45 minuter är lite för långa för ett år och två år? Eller är det i allmänhet för långa? Skulle det räcka med kortare perioder av aktivitet? Ja, det beror ju på vad man gör.
förstås. Kortare perioder av koncentrerat skrivande och räknande skulle vara bra säkert för en del. För just de här individerna som inte har sin balansordning. För många barn så är ju alldeles så att säga mogna på det där området när de kommer till skolan. Till exempel balansen. Men det finns nog fler grundläggande färdigheter också som jag vill kolla. Det första var rytmen och sen var det balansen. Sen är det koordinationen. Det är det tredje som vi brukar ta itu med. Att kontrollera om barnen kan hantera sina armar och ben så att säga i förhållande till varann. Och kan utföra rörelser på ett sätt så att hela kroppen är koordinerad. Då vet man att barnets hjärna har den kapaciteten att det så att säga kan bestämma över den egna kroppen. Och då är det väldigt mycket vunnet. För då vet man att de två andra viktiga aktiviteterna, grundläggande förutsättningarna också kan uppfyllas. Och det handlar om koncentration. Har man inte en god balans och en god koordination så har man jättesvårt att vara koncentrerad på någonting någon längre stund. Men kan man vara koncentrerad så kan man också öva upp sin uthållighet, vilket är den där femte grundstenen som jag tycker är viktig. Det här låter ju liksom inte alls skolmässigt. Det handlar inte alls om något skolämnen. Nej. Det som jag försöker jobba fram. Men jag tror att har man det här, en stadig botten av det här, så har man större möjligheter att lyckas i skolan. Då finns det givetvis andra kvaliteter också. Det handlar om sociala sidan, vilken spelar mycket, mycket stor roll också. Och som ju naturligtvis hela lärarkåren i ett lärarrum hela tiden samarbetar kring för att barnen ska lyckas. Men de här fem grundstenarna tycker jag är viktiga. Är det här då någonting som övas i Bandregård om barnen går i Bandregård före de börjar skolan? Eller är det något som föräldrarna behöver tänka på att lite öva rytm och koncentration och sånt? Både och. Alltså föräldrarna kan ju göra oerhört mycket medan barnet är före barnträdgårdsåldern. Och det viktigaste som föräldrarna kan göra, det är ju att låta barnen röra sig. Tyvärr har vi ju byggt ett samhälle som är inte så där förfärligt vänligt mot barnen. Men förnuftiga föräldrar så ser till att det inte passar sina barn för mycket, utan låter dem göra saker och ting själva när de kan. Och det där tycker jag nog faktiskt att föräldrarna missar i sin välvilja. Alltså de passar barnen så oerhört, så att barnen får inte alla de där små dagliga tillfällena att öva sig själva som de skulle kunna. Och där brister det sen ofta i just uthålligheten. Alltså ett jättefiffigt barn som kan allt möjligt, så kan ha en rysligt svag uthållighet som gör att skolframgången skälps bara för att någon vuxen har passat dem för mycket. Det tror jag. Det där låter ju intressant. Ja, visst. Och det är kanske en liten påminnelse åt föräldrarna. Skolan har kanske en liten del i det också. Men det har ändrat. För några år sedan så passade lärarna också väldigt mycket. Klippte alla papper färdigt och vek och allt sånt som barn kan göra själva. Och som vi gör med stor förtjusning. Och som samtidigt övar upp dem. Och allt vad man får göra själv, så det ökar självrespekten. Och självrespekten är ju ett mycket, mycket viktigt steg till att lyckas i livet. En människa som inte har fått öva upp sin självrespekt och inte fått göra saker själv, så är på ett sätt handikappad, hur begåvad hon än är som individ sen. För att det då igen så handlar om den här känslosidan. Allting i en människa är ju invävt i vartannat. Och den här känslomässiga sidan, så bör ju lärare och föräldrar se till. Alltså det är klart att man kan inte ha uppgifter i skolan som alla alltid lyckas med. Men
det här att eleven inte ska känna sig misslyckad. För en elev som gång på gång känner, jaha, nu var alla andra färdiga med det här, nu har de klarat det, men icke jag. Så får en sån här känslomässig bakåt snurrande spiral, så att säga. Att den självvärderingen blir sämre och sämre och sämre. Och det är alldeles onödigt. Det är riktigt onödigt. För som sagt, varje barn så har alla chanser att lyckas och kan lyckas också. Det här har ju nog varit mest om unga elever, om vi säger det på det sättet. Jobbar speciallärare med elever från andra klasser också än från första klassen? Jo, naturligtvis. Jag är ju anställd på lågstadiet, så jag jobbar ju med elever från 1 till 6. Och problematiken är ju lite annorlunda ju högre upp man kommer. För det kan ju dyka upp problem längre fram i klasserna också. Och då gäller det ju liksom att igen gå ner och se var startar det här. Och sen jobba upp från det. Och där är ju klasslärarna alldeles fantastiska. Alltså klasslärarna gör ju allt vad de kan förstås, för de ser ju det. Men det är ju det att en klasslärare har ju alltid så många elever. Så de har ju det jättejobbigt på det sättet. Att kunna tillgodose den enskilda elevens behov. Och i den mån mina timmar räcker till så stöttar jag ju så mycket som möjligt. Då brukar jag, eller klassläraren och jag, försöka engagera föräldrarna också. Och med olika övningar, till exempel just om man upptäcker att det är någon av de grundfärdigheterna som är svaga. Eller så, ofta har jag märkt i högre klasser så handlar det kanske mer om det här att bearbeta den här känslomässiga sidan. Och samtidigt det här att lära eleverna, öva eleverna i att hitta strategier för problemlösning. För ofta så har de, eftersom de har känt sig misslyckade, så har de på något sätt blivit blockerade på så sätt att de inte tror sig kunna tänka ut lösningen på just någonting. Utan det bara, ja, det här är 4 sidor läxa, jag kan ingenting, ja. Och liksom att då skala bort alla de där lagren av misslyckande känslor. Det tar lång tid vanligtvis. Men barn är ju som sagt väldigt lättläkta på det sättet. Mm. Att man kan få upp deras självkänsla när man påvisar, ja, men det kan du och det kan du och det kan du. Att nu är det bara det här lilla vi ska titta på. Så man pratar med dem faktiskt om deras problem. Det brukar jag alltid göra. För det är så innerligen medvetna själva om att det finns problem. Så då brukar det nog reda upp sig. Och föräldrarna upplever jag är väldigt positivt inställda. Du nämnde om att klassläraren kanske inte alltid har möjligheter till det här på grund av att han har en stor klass. Hur många elever brukar du ha då du har specialundervisningen? Hör du, det varierar. Det beror alldeles på eleven. Eller elevens problem inom situation. För att många elever som mår bäst av att vara alldeles solo. De har liksom känt av i klassen kanske att de har misslyckats. Så de mår det väldigt bra av att vara alldeles ensamma. Men det beror på. Ibland kan det också vara 2 eller 3 eller 4. Så det där är ingenting som liksom är bestämt på något sätt från något håll, utan det organiserar man utgående från vad elevens behov är i de olika klasserna och sådär. Så det går alldeles bra. Och tiden räcker till för det här också? Nej, det gör den definitivt inte. Jag har bara 24 veckotimmar och i de 3 skolor i Larsmo som jag har så är det 340 elever någonting. Så det säger sig självt. Nu är det ju klart att inte kommer ju alla elever liksom till mig på det sättet. För att man måste ju naturligtvis diagnostisera dem och se vilka som är det mest behövande, så att säga. Men tiden räcker ju ändå inte till. Jag skulle hemskt gärna ha en kollega till så att vi skulle hinna mer. För att det är så pass stora klasser.
Och det är inte lätt för barnen att sitta i stora grupper. Det är ju alldeles för stora grupper. Och skolarbetet är ju, som du vet, strukturerat på det sättet att det finns kurser som ska gås igenom. Och klasslärarna står ständigt mellan det här som åsna mellan hötapparna. Dels med läroplanens kurskrav och dels med vad läraren faktiskt ser att det här eleverna ska behöva. Och så den här stora spridningen av elevernas olika resurser då. Som de elever som finns i samma klass. Så det är jättejobbigt att vara klasslärare, skulle jag tycka. Ja, men jag kan nog hålla med dig i den frågan, för att det stämmer nog det här du säger. Men då får man ju höra ofta det här av, eller kanske inte ofta, men många gånger av föräldrarna att de har fått höra av sina barn att de har varit hos specialklassläraren och då ringer de åt läraren. Specialläraren, förlåt. Och då ringer de åt läraren, klassläraren och frågar dem. Är min pojke eller min flicka dum nu då hon måste gå till specialläraren, eller vad är det frågan om? Vad har du att säga om det här? Jo, det är bra att de ringer, verkligen, om de börjar fundera. Men jag tror inte att någon elev just säger, jag upplever inte att någon elev säger att jag måste gå till specialläraren, utan jag får gå till specialläraren. Och det här, de föräldrarna som tror att deras elever är dumma, så tror nog alldeles fel. För att det är ju i allra flesta fall, så det är ju, i det här normalklass, så handlar det om alldeles normalbegåvade elever, men som har någon liten funktion. Och som bekant så ryms det ju inte mera in i ett kärl än vad den lägsta sidan tillåter. Men bygger man på då den där lägsta sidan, så har ju eleven liksom möjlighet att jobba med hela sin totalkapacitet. Och därför så vill vi liksom spana in den där svaga punkten hos eleven. Det är ju så att man märker om en elev så att säga inte presterar det som man som totalintryck har av att den här borde den här eleven ju rimligtvis klara av. Och det är då man börjar söka att var har det hakat upp sig. Och vanligtvis så hittar man en inkörsport på någon av de där fem grundstenarna som jag pratade om i början. Och det är oerhört skönt för eleven att liksom märka vad är det jag behöver ta itu med. För det gör eleverna utan vidare. Det får då gälla liksom att börja med öva hopp eller att börja öva bollkastning eller någonting sånt där för att få vissa funktioner att fungera bättre i hjärnan. Hur skiljer sig den här specialundervisningen från stöd? Hör du, stöd, det är egentligen det att eleven ska så att säga hänga med på de där lärobokens sidor så att säga, om man lite karikerar. Stöd, det är det att eleven ska ha gått igenom varje avsnitt i kursen. Så tolkar jag det. Och stöd är någonting som klassläraren ger. Jag ger inte stöd. Det är mycket undantagsfall som jag sysslar med någonting som kan kallas stöd. Liksom att jag går igenom sidor i någon lärobok eller sådär. Det ska vara något extremt fall. Utan jag sysslar nog med. Visserligen kan jag ha övningar som ansluter till det givetvis. I matte eller någonting sånt där. Men det här, försöker alltid liksom gå till botten med vad är det egentligen som ska trimmas upp. Jag ger ofta hemuppgifter nog, men inte läxor på det sättet som klasslärarna ger, utan andra typer. Om vi nu tittar runt oss här i rummet så finns det ju en massa saker här på hyllorna. Är det då hjälpmedel som du använder i specialundervisningen? Ja, en del hjälpmedel. Här finns olika spel och sådär för att aktivera och för att öva vissa funktioner, det är klart. Men i praktiken så använder jag faktiskt ganska lite av det här som översvämmar marknaden. För att jag brukar nog försöka fundera ut typer av övningar som är bara just för den här sådär. Det finns ju nog visserligen färdigt material också. Palinspelen är jättebra för det övar många funktioner. Och vissa andra saker.
Men för övrigt så vill jag att det är eleven själv som ska jobba med hela sig, så att säga. Och då behöver man inte något förskräckligt mycket läromedel, sådana där köpta och tryckta. Ja, det är väl säkert svårt att göra så att det passar för den enskilda eleven. Just det, man drar alla över en kam om man gör ett spel eller något sånt. Ja, det är ju det. Ja. Och det kan passa en elev en gång eller två gånger. Men sen så har han gått förbi det, och då är det så. Ja. Och då ska man inte tjata på med det något mer. Vad kan du mera säga om den här specialundervisningen? Ja, vad ska vi säga? Jag skulle lite provocera, får vi se. Jag har ibland en känsla av att skolan, som den är organiserad, inte lärarna, utan skolan som den liksom i Finland är organiserad totalt, så skapar det som vi kallar läs- och skrivsvårigheter. Och det är en kättersk replik, det vet jag. Men jag tycker att den har fog för sig. För att vi har såna kurser som på något sätt, det är för omfattande, våra lärokurser. Alltså enligt ettans och tvåans och treans. Det är för mycket stoff, så att säga. Vi förväntar oss att barnen ska lära sig vissa saker liksom då och vissa saker ett annat år. Och alla ska göra det helst på samma gång. Och det är ju en omöjlighet. Mm. Helt enkelt en omöjlighet, för att varje barn är en individ för sig. Så att vi, om vi skulle kunna lyckas organisera en skola där barnen skulle få vara mer aktiva på sina egna villkor, så tror jag att vi på sikt skulle få en mycket lyckligare nation, så att säga. För att nu till exempel så gör vi barnens naturliga behov av aktivitet, så gör vi till ett problem i skolan. Ja. Det gör vi faktiskt. Och det är ju helt snett. Ja. På allt sätt och vis. Vi borde ju ha det förståndet att använda barnens naturliga behov av aktivitet till att låta dem lära sig. Vilket de gör. Helt spontant. Vi kan inte hindra dem från att lära sig. Men vi gör det. Och samtidigt gör vi deras aktivitetsbehov till ett skolproblem. Det är helt galet. Ja. Så det tycker jag är ganska fånigt. Ja. Finns det någon skolform som du tänker på som skulle passa bättre in eller som mera håller sig till det här vad du just nämnde än vår, den som vi har i Finland nu? Jag känner ganska lite till hur de har det i andra länder, men det finns ju vissa pedagogiska riktningar. Mm. Som till exempel i Larsmo hade vi ju Montessori föreläsningar i fjol, och det tilltalade mig mycket, om man skulle kunna ta in mera bitar av det. Alltså av egen aktivitet. Mm. Ända från första början. För att då skulle vi samtidigt visa barnen respekt. Och när man visar barnen respekt, så då växer det ju mycket snabbare. Istället för att mota in dem i en pulpet och ha dem att sitta där. Liksom. Vilket vårt nuvarande system tvingar klasslärarna att göra. För att annars klarar man ju inte av det. Nej. Jag är helt medveten om det. Och klasslärarna, åtminstone i Larsmo, är väldigt medvetna om att så är det. Så att de känner sig väldigt frustrerade, klasslärarna, många gånger. Just därför. En bra sak som vi har i Larsmo. Nu pratar jag hela tiden om det förstås. Mm. Så det är det att vi samarbetar med barnträdgårdslärarna. Du frågade just om det för en stund sedan, men jag svarar aldrig. Och det är det att vår skoldirektör har gett mig 30 års veckotimmar. För att kunna idka samarbete med barnträdgårdslärarna och daghemspersonalen. Och det är något helt strålande. Alltså att undervisningsväsendet ger 30 timmar, så att säga, som kommer deras institution till godo. Ja. För att skolan har ju så oerhört stor nytta av det sen, ja, i ett senare skede. Så att redan i fjol hade jag möjlighet att besöka barnträdgårdarna, och vi visste vad vi fick, så att säga. Ja. Och det är ju en förmån om något.
att börja tidigt med barnen så att man kan kartlägga. Och barnträdgårdslärarna är ju väldigt medvetna och duktiga så att de tränar många kvaliteter med barnen. Men de har ju också stora grupper och liten personal. Så sist och slutligen så kommer vi fram till det, om vi nu riktigt tar det här, att vi har för stora grupper i skolorna, för lite resurser, timmar och lärare. Och kanske också lite fel med skolbyggnader och dylikt. Vi skulle behöva en stor skolreform med andra ord. Ja, på olika nivåer så skulle vi behöva en skolreform. Alltså, naturligtvis så tror jag att skulle vi ha möjlighet att vara fler vuxna med barnen, så att vi skulle kunna organisera det så att vi skulle få mera egen aktivitet i den takt som de själva vill eller känner sig vart efter de mognar. Så då tror jag att om Finland, eller bara nu Lars må säga, skulle kunna satsa på det i 10 år, så skulle vi inte behöva ha dessa 8:e klassister som känner sig så total misslyckade. Och jag tycker ju så synd om dessa 8:e eller 7:e klassister. För att då, de skulle inte finnas helt enkelt. För de skulle ha fått gå framåt i den takt som de känner att de kan. För inte ett barn vill som sagt misslyckas. Aldrig någonsin. Och på sikt så skulle ju Finland inte ha så mycket ungdomsproblem. Om vi inte skulle ha så många barn som vi har tagit självrespekten av. Utan vi skulle ha låtit dem växa och mogna an efter deras inre kvaliteter medger och inte våldfört oss på dem under deras barndomstid. Så det är med andra ord en klasslös skola. Man går fram i egen takt. Ja. Vad anser du om förskolan? Jag kan inte riktigt uttala mig om det där, för att jag aldrig fått någon ordentlig definition på vad menar de med det? Ja. Ska man börja redan vid 5 år eller 4 år eller och gå i någon typ av skola? Ska man börja tidigare eller kanske det skulle vara lyckat att skjuta på det och börja först som 8-9-åring? Nej, jag tror inte vi behöver skjuta på det. Men att redan nuvarande daghem så är ju väldigt mycket inlärande i olika kvaliteter. Alltså det lär sig socialt beteende, det lär sig en massa färdigheter. Och vad ska man mer begära? Jag menar, definitionen skola, den associerar ju folk till pulpet och raka rader, ofelbart. Och det tror jag vi inte ska tvinga in våra barn i något före 7. Det är helt onödigt. Men inlärning, det har vi ju nog redan nu. Kalla det då barntrygård eller kalla det förskola. Det tycker jag lite kvittar, för att jag har inte riktigt kanske tänkt igenom det själv och inte heller fått någon definition. Det bollas ju hit och dit med det begreppet. Ja. Vi var ju så i en etta här. Vad var det de sysslar med? De sysslar med ljudinlärning. De sysslar med ljudinlärning på ett mycket trevligt sätt. Kan du berätta lite om det? Om ljudinlärningen. Ja, och det var vi fick se där. Ingvar som har en etta i år, hon tar det ju precis direkt så här, så att barnen får aktiva själva hela tiden. Lyssna hela tiden, hitta på ljuden, var det finns. Och ibland så springer de omkring i klassen med lappar och sätter L på allting där det hör L eller O på allting där det hör O. Och det är ju helt fenomenalt. Och hon har ju den oerhörda förmånen i år att inte ha en allt för stor etta. Men i en del skolor här i Larsmo så är ju ettan nästan det dubbla kanske. Ja, det är det också. Så då är det nog övermäktigt för en lärare att få följa sådana metoder som hon kan göra just med den här gruppen. Skulle det vara någonting att ta in i de högre klasserna och förstås i mera utvecklad form än på något sätt? Helt klart. Liksom att de själva får forska. För det var ju det de gjorde. Ja. De forskade var finns ljudet. Och det är ju enormt viktigt. Jag föreställer mig nog att det kunde gå bra för sig. Det är klart att lärarna kanske i första valetet inte skulle tycka att de åstadkommer någonting. För att det är ju så att läraren
är så väldigt van att själv stå och prata. Så där är en konflikt för läraren, för han är lärd att så ska han göra. Ja. Och då blir det en konflikt för läraren att tillåta eleverna att själva vara väldigt aktiva. Och att läraren blir lyssnaren. Och det är en väldigt stor process för de lärare som är utbildade enligt det system som de flesta lärare utbildas i. Det är inte lätt inte att ställa om sig själv som yrkesmänniska heller. Ja. Men vi ska hoppas att föräldrarna nu har fått lite information om det här och har fått utrett begreppen lite för sig, så de vet vad det är frågan om deras barn kommer hem och berättar vad de har fått vara med om. Ja, och det är ju viktigt det att, som sagt, andra speciallärare så arbetar säkert enligt andra metoder. Men det här liksom, har jag kommit till att det är min metod på det sättet. Och huvudsaken är att man ser till att barnet är i harmoni med sig själv. Det strävar jag till. Tack ska du ha. Tack.